Jimmy som till vardags är busschaufför är en generös kille med stort hjärta som ofta hjälper människor i sin omgivning. För 4 år sedan tog han ett lån på nästan 500 000 kronor åt sina föräldrar när de hamnade i ekonomisk knipa. Jag gjorde det för att vara snäll. Jag gjorde det för att jag ville hjälpa dem. De har hjälpt mig ganska mycket i mitt liv liksom. Då kan jag göra en sån här liten sak som blir någonting tillbaka. Som tydligen inte var en liten sak i alla fall. Till en början betalade de tillbaka till Jimmy varje månad. Men för ett år sedan, samtidigt som han började plugga, förändrades deras ekonomiska läge och de kunde inte längre betala. Och sen när jag började plugga som lokförare så såg jag att men vart har mina pengar tagit som jag ska få liksom? Under lokförarutbildningen pendlade Jimmy till Stockholm och bodde då hos vännen Thomas som märkte att allt inte stod rätt till. Jag har ju sett hur liksom kämpigt du har haft. Jag har ju sett hur det liksom har gått med ingenting på kontot. Jag skulle beskriva Jimmy som en av de snällaste, en av de bästa personer jag känner. Hans ekonomiska situation och snällheten där tror jag absolut har en koppling. Det var ju viss månad som jag hade glömt att betala en räkning. Liksom. Då kom ju den påminnelse på den. Liksom. Då fick jag betala dubbla. Jag är väl inte jättebra på att hantera pengar, det kan jag ju säga. Dummaste jag köpte en dammsugare som är 40 000. Dummaste jag gjort. Men försäljaren var så pass jobbig. Men det slutade med att jag köpte en i alla fall. Liksom.